Alla kommer komma upp hit och säga att de är emot avkriminalisering och legalisering. Men vi är mest emot! Mest emot! Cannabis är livsfarligt! Det är en gateway-drog! Alltså, vi är inte ens såna politiker som säger så här: åh, jag testade en gång i ungdomen, men det var inte för mig. Som Magdalena Andersson. Det var förvisso en gateway till att bli statsminister, men... alla har inte den turen. Andra blir heroinister. För att inte ens vårt ungdomsförbund vill ha med cannabis att göra. Det är bra, men det är synd. För det är några som man skulle vilja se röka på, så är det väl KD-ungdomar, eller hur? Ja. Ja. Men för några år sedan så pratades det väldigt mycket om cannabis och debatterades. Och då ville vi vara med. Man vill inte vara den tråkiga på fest, eller hur? Vi vet hur det är att vara den tråkiga på fest. Så då öppnade vi upp för en utredning om avkriminalisering. Inte för att byta åsikt. Så roligt ska vi inte ha det. Vi ska inte ha roligt överhuvudtaget. Det är viktigt att jag är tydlig med att jag tycker att KD är tråkiga som person. KD tycker att KD är lika roliga som en killkomiker tycker att han själv är rolig. Tack.